Välkomna till Hallwylska podden. En podcast som spelas in på Hallwylska museet i Stockholm och där vi använder huset på Hamngatan 4 som en språngbräda för att utforska sekelskiftet 1900 i stort och smått. Jag som leder podden, jag heter Emily Höglund och arbetar som intendent här på museet. Och idag ska vi gräva oss ner i någonting som jag tror att ni har märkt är lite av en röd tråd här hos oss. Det finns ju någonting som omärkligt nämns titt och tätt när vi talar om museet, katalogen. Och det är en katalog som alltså började utformas redan innan huset formellt sett hade blivit ett museum och något unikt i sitt slag. Och med mig i detta har jag en för lyssnarna redan bekant röst, pedagogen Asmara Niguse. Välkommen. Ja. Hej. Jag är glad att vara här igen. Och en röst som ni kanske inte känner igen just i den här formen, men som ni säkert har stött på om ni har besökt museet. Intendent Samuel Norrby, välkommen. Tack, tack. Ja, vi börjar väl från början. Vad är det här egentligen, den här katalogen? Vad är det för någonting? Vad hittar man i den? Man hittar allt som har med det här huset att göra. Allt om själva huset och allt om sakerna i huset. Den är så komplett som den kan vara. Och i den här katalogen så blandas ju både högt och lågt. Ja, det är ju det som är det roliga. Det är ju inte bara beskrivningar av varje föremål som finns i huset så att man förstår det man ser och får kunskap om det. Vilhelmina har ju också sprängt in lite kommentarer och så sprängt in också kunskap om samtiden så man förstår sakerna i sin tid. Och det är lite spännande. Eller väldigt spännande, om ni frågar mig. Ja. Den informationen som finns om föremålen, när jag läser det i alla fall, så tycker jag att den är utpräglad ganska så materiell. Ja, det stämmer. Men sen så är jag en sån där nörd som sitter och läser katalogen på tunnelbanan hem ibland. Så jag har hunnit så här detaljstudera den då och då. Och då, jag har några citat vi kan säkert dra fram sen. Där man märker att Vilhelmina tar och även ger lite färg. Hon kan kommentera hur man har kommit fram till beslut. Och sen kan hon också se till att jämföra med andra platser, till exempel när det gäller byggarbetarnas lön, så gjorde den en allmän studie över hur det såg ut på andra byggarbetsplatser i Stockholm. Mm-hmm. Och liknande. Och det är så här sporadiskt, så det här är någonting man inte bara kan få fram i registret, utan du måste vara en sån där nörd som läser mening för mening och så bara dyker upp några guldklimpar ibland. Ja, det är sant. Det är inte allt som är så lätt att hitta alla gånger i katalogen som anekdoter kan vara insprängda i beskrivningen av huset till exempel. När det står om musikläktaren i det som kallas för lokalfördelning, tror jag, i grupp 1 som handlar om själva huset. Där står det om att de anlitade Svea Livgardes musikkår på 27 man som bakgrundsmusik till middagarna till exempel. Men det är ju ganska roligt att det fälls in den typen av mer informella uppgifter också i det här. Så det kan variera väldigt stort. Det kan vara en del föremål, är det bara vad det är för mått på dem och vad det är för material och vilken typ av föremål det är. Kanske en kastrull till exempel. Men andra föremål som har varit en gåva, då kan det finnas ganska mycket info. Vem gåvan var ifrån, dens livsupptäckning, tillfället då gåvan gavs och så vidare. Och det är väl det som är det mest spännande, att Vilhelmina faktiskt tänker på vad katalogen kan vara som kunskapsvärde för oss i framtiden som inte kommer förstå sammanhanget då. Och då blir det ju förståeligt att man lägger till, ja, det här föremålet har tillhört ja, men den här greven tidigare som var gift med den här personen, som ogift namn hade det här namnet, som var född det här datumet, som dog det datumet. Och så, det går i liksom flera led. Men det är ju för att det hade betydelse i hennes tid och i vår tid så kanske den adliga familjen inte finns längre. Eller man kommer inte ha samma samhällsstruktur. Ja, det där gäller ju då föremål som är i konstsamlingen framförallt. Mm. Där är de ju noga med proveniensbeskrivningarna. Det var ju för övrigt Vilhelmina själv som skrev just dem. Men vad gäller de enkla vardagsföremålen så är det kanske lite mer bristfällig information på det sättet. Där är det mer av hårda fakta. Och där, om man ska påpeka någon brist, så är det väl kanske att de ibland har underlåtit att beskriva vad ett föremål i köket eller någonting användes till.
information som då var självklar men som nu kanske har glömts bort, excentriska verktyg nere i köket och så vidare. Hummergafflar och sånt, det är rätt självklart, men andra föremål. Men då har vi ju tur att där har vi ju arkivet och där kan man ibland hitta menyer eller recept och så, och då kan man lista ut vilka redskap som används för vad. Det kan bädda för lite mer research, helt enkelt. Jag tänkte också på det, att just det här med kunskapsvärde, till exempel hur hon har grupperat saker i arkivet, så är det till exempel middagar uppdelade i herrmiddag, eller så middagar där Valt är inbjuden eller hon separat eller tillsammans, och sånt här underlättar ju för forskning idag, så man förstår hur hon tänkte verkligen när katalogen skapades. Hur kommer det här läsas? Arkivet gjordes ju allra sist. Det är frågan om hur mycket hennes instruktioner styrde just den gruppen. Katalogfolket, hur de såg på det. Men att, då märker man att visionen var verkligen att det inte bara att dokumentera saker i sin tid, utan det är ju dokumentera saker för framtiden på ett så lättillgängligt sätt som möjligt. Och det tilltalar ju mig som pedagog. Att man faktiskt tänker på hur ska det här vara användbart och intressant för någon som lever flera hundra år framåt i tiden. I den här katalogen så finns alltså alla föremål som följde med huset i donationen, så att, och man har beskrivit dem mycket på samma sätt. Så att det finns både hummergafflar, mustaschbindan, toalettpapper och målningar av Lukas Cranach och så vidare. Men i ett system förstås, allting är ju inte sammanblandat. Vill ni säga någonting om systemet och grupperingen? Ja, samlingen är i katalogen alltså uppdelad i 67 föremålsgrupper. Grupp 1 är själva huset, och där beskriver de huset, hur det ser ut, arkitekturen och rumsfördelningen och hela byggprocessen in i detalj, och vilka som arbetade med huset som konsthantverkare och så vidare. Sen fortsätter då med grupp 2 som är kontorets inventarier. Jag tänker inte räkna upp allihop. Nej, tack. Och så vidare. Grupp 6 är möbler. Vi har grupp 11 som är sjukvårdsartiklar. Vi har grupp 27, en rolig grupp, minnen av personliga upplevelser och så vidare. Så det är uppdelat i grupper. Sen är det, finns det underavdelningar i de här grupperna och individuella numreringar. Men grupperna är då med romerska siffror, alltid skrivet romerska siffror. Sen följer det bokstäver och siffror, som sagt. Så det kan vara grupp 49, 1, F, B, A och i den stilen. Det är mycket systematiskt upplagt. Och det gjorde också att det var lättare att lägga till föremål som kom in senare i samlingarna och sådär. Mm. Innebär det här systemet att det är oändliga möjligheter att lägga till saker utan att behöva börja om? Eller är det en överdrift, skulle ni säga? Nej, men det går ju. Alltså via supplement. Det sker lite titt som tätt egentligen. Det kan ju komma, vad var det, för något år sedan så kom väl en chaufförsuniform från ättlingarna till chauffören. Han hade väl fått med sig en uppsättning från huset när han slutade. Vi har en redan. Men då fick det komma in, och då får det komma in som supplement, och då kan den ju följa samma katalogiseringssystem som Vilhelmina skapade, som finns i katalogen. Men i ett separat system, men med samma struktur. Ja, då lägger man det som ett supplement, om det är gruppen barnen från Hallwyls kläder till exempel, och det kommer en klänning skänkt av några ättlingar. Då lägger man den som supplement i den gruppen. Ja, jag är ingrävd i ett av de här. Det får bli ett framtida poddavsnitt, men Claudelins arkiv med klotterboken och så. Och där har vi den diskussionen just nu, för vi ska föra in det arkivet som supplement. Och blir det så supplement, så blir det ungefär samma värde, samma roll som originalsamlingarna. När de började med katalogiseringsarbetet, långt innan huset faktiskt blev ett museum, så såg ju Vilhelmina till att arbetet skulle börja med vardagsföremålen. Ja, jag är lite osäker på att det stämmer. Det började redan 1898- med en förteckning över samlingarna som hon skriver. Det var Gustav Uppmärk som gjorde den första katalogen. Och det måste ha rört sig om konstföremål faktiskt. Mm. Hon var i ett ganska tidigt skede angelägen om att vardagsföremålen skulle bli bearbetade. Men jag tror faktiskt att det allra första, det var konstsamlingarna.
Och det stämmer. För hon påpekar det till mig i årsanteckningarna. Att när hon bestämde sig för att få ta in de vardagliga föremålen också, så beskriver hon hur hon blir hånad. Alltså ute i kultursektorn. Alltså bland andra museer och så, de som hon umgås med professionellt så att säga. För de tyckte att det var löjligt. Varför samla på kontorsmöbler och spara på pennor och liknande. Och sen beskriver hon hur hon några år senare får rätt när Nordiska museet bestämmer sig för att också börja inventera och bevara vardagsting. Så att hon ledde vägen helt enkelt, och då blir det väldigt tydligt att hon börjar ju först med det här klassiska, de här dyrbara kulturföremålen, men sen väljer att införa de enkla föremålen också. Och det är ju det som skiljer den här katalogen från många andra från den här tiden. För att tanken på en katalog var inte unik för Vilhelmina. Många av de här storsamlarna gjorde ju förteckningar över sina förvärv och lite proveniens och pris och sådär. Så att det var väl så det kanske började för henne också. Men sen svällde ju detta till närmast ett etnologiskt projekt. Va? När de här vardagsföremålen skulle inkluderas och dokumenteras med samma dignitet så att säga, som konstföremålen. Det är just detta som gör den halviska katalogen rätt speciell. Mm. Ganska radikalt drag också. Någonting som kanske inte var helt givet för den egna personalen ens. Vi såg ju nyligen här i personalstyrkan den gamla SVT-dokumentären Monument över en död grevinna. Och där figurerar ju Eva Bergman som började sin karriär på museet som just katalogfolk, som det kallades. Och som senare blev museets allra första chef. Och då uttalar hon sig om det här arbetet och påpekar att hon tyckte att det var löjligt. Mm. Ja, det tyckte hon då i alla fall på ålderns höst. Hon var inte vid särskilt god hälsa, vet jag, när den där intervjun genomfördes. Men hon tyckte då att det var, kanske var lite överdrivet och fånigt, som hon säger. Men i början var nog alla med på noterna, verkligen som, i hennes katalogpersonal. Och var ju hängivna detta arbete, verkligen. Mm. Och man får ju också tänka på omfånget, det tror jag inte vi har nämnt. Alltså, det tar ju 50 år att färdigställa katalogen, så det blev ju verkligen ett livsverk för Eva Bergman. Hon kanske hade tänkt att det skulle ta några år så var man klar med det, och så drog hon med det livet ut. Då kanske man tycker att det är lite tröttsamt. Men annars så, ja, Claudelin, så tittade jag på hans brev till hans syster här nyligen, precis innan vi börjar. Och han beskriver sin vardag i det här, och då märker man också, det är väldigt hårt arbete, men de flesta tycker att det är intressant, och de får ju lära sig mycket samtidigt. Man får ju också se katalogen som ett sätt för Vilhelmina och för många av katalogfolket att få en gedigen utbildning. Speciellt i konst- och kulturhistoria. Och vi kanske ska säga det också, att de som kom hit och arbetade som katalogfolk i allmänhet var studenter, eller hur? Ifrån Stockholms högskola. Det stämmer. Och det här blev ju också en sorts ingångsport till resten av Museisverige. Så man hittar många av namnen av de som var katalogfolk senare på andra stora museum runt om i Sverige. Så Stockholms högskola var liksom första steget. Så kom de hit, extra jobb liksom, sitta och katalogisera föremål. Och sen vidare. Mm. Jag nämnde ju Gustav Uppmark till exempel. Han var mycket känd museiman på den tiden och intendent vid Nordiska museet. Och Erik Gustav Folker som kom 1907, han var ju intendent vid Nationalmuseum och sådär. Så det var ganska tunga namn faktiskt. Jag tänkte som att du kanske ville säga någonting om de här tidningsartiklarna som du hittade också. Kring katalogen, apropå hur omvärlden såg på det. Ja, det rapporterades ju i pressen, både om grevinnans inköp till samlingarna och sådär. Men också sen om katalogarbetet. Och det var 1923 vill jag minnas som de första artiklarna kom om det här, och det rapporterades bland annat om hur mycket katalogen skulle komma att kosta. Det var sensationella rubriker där, att den halviska katalogen kostar 3,5 miljoner kronor. Och det där stämde ju inte alls. Va? Det var false news, det var fake news. Vad den verkliga kostnaden blev vet jag inte exakt. Jag försöker ta reda på det, men jag tror snarare det var någonting i storleksordningen 200 000 kronor. Någonting sånt. Så det var grovt överdrivet. Men det visar ju också att det fanns ett slags allmän intresse vad som pågick i det här huset och katalogarbetet. Och så.
Det här du berättade för mig, att du hittat någonting där någon skriver att hon hade upprättat en förteckning över skräpet. Var ja, kom det ifrån? Det var från en tidning som hade kanske en lite mera hånfull vinkel på det hela. Och som menade att alla dessa miljoner från sågverksrörelsen upp i Ljusne gick till att katalogisera skräp på Hamngatan och sådär. Det var en väldigt hårt dragen artikel. Det kan också ha att göra med de konflikter som hade uppstått tidigare uppe vid Ljusne och sådär, och som var ett eko av det. Men på det hela taget så var ju artiklarna med rubriker i den storslagen katalogen, ett unikt arbete och så vidare. En katalog för framtiden, och ganska positiva ordalag. Men det där med kostnaden var ju någonting som sen dementerades, och gevinnans kamrer Bernhard Glaumann skrev en motartikel och dementerade allt detta med kostnaden. Och jag tänker det är väl en viktig poäng att ha med, att katalogen är för framtiden. Mm. Så man kan ju förstå varför kanske många var kritiska eller inte förstod varför man la ner så mycket tid och pengar på den i Vilhelminas tid. Och det ser man ju också, alltså värdet av museet och samlingen av katalogen, det ökar ju längre bort vi kommer från hennes tid. För kunskapsvärdet ökar helt enkelt. Och det var ju hela hennes idé. Det är ju så, det står ju förordet till och med. Ja, hon skriver ju där någonstans att jag gör ju inte detta för min samtid utan för en långt avlägsen framtid. Så hon hade ju perspektiv som samtiden då kanske inte riktigt förstod sig på. Mm. Det leder lite in på min nästa fråga, just där med varför man får för sig att föra en katalog över allt i sitt hem. Men då tänker jag inte på framtiden, utan kan det finnas andra perspektiv i det? För den skickades ju ut över världen också. Ja, men det får man väl se som en del av en försäkring till framtiden. Alltså jag har ju sett på, enkelt sagt, hela katalogen blir ju 78 band. Mm. Det trycks i 110 exemplar och så sprids det över hela världen. Det finns till och med en karta där man markerat ut vart de har hamnat. Och det är ju för att man får ju tänka på att Vilhelmina levde ju under första världskriget. Så hon insåg väl att det kanske inte är säkert att huset kommer stå här för evigt. Kriget kan ju komma hit, det kan ju hända någonting i framtiden. Men då, även om något hände med huset, Stockholm, Sverige, Europa, så skulle man ändå hitta hela katalogen och då få all kunskap om huset och samlingarna genom att gå till ett museum eller bibliotek i USA eller i Afrika eller Japan. Så hon har verkligen garderat sig. Så man får tänka på att det är planerat på det sättet att med katalogen så skulle man kunna lära sig allt, även om man inte har huset tillgängligt för sig. Den är alltid uppdelad så att man både har text och bild på varje föremål. Man garanterar att hennes samlargärning inte går förlorad helt enkelt. Mm. Inget ogjort arbete. Precis. Men i det här så kan jag också ana en misstro till framtida museimän. Håller ni med mig? Att det känns så där, jag tror inte att hon litar på att vi skulle ta varje föremål på lika stort allvar som hon själv gjorde. Och därför var det så oerhört viktigt att katalogen fanns och att allting var förberett. Jag tror att det kommer mycket av, kanske inte så mycket misstro för framtiden, mer som misstro för den närmaste framtiden efter hennes död. Museimännen runt omkring henne. Eller herrarna, som hon hela tiden benämner några av de närmsta, Litberg och så. Ja, de vill ju gärna göra på sitt sätt och inte hennes sätt. Och där så, ja, det där citatet jag nämnde förut, där ett av mina favoriter är ju att hon nämner till exempel nere på gården, när man stenbelade gården, så här sent på 20-talet, så beskriver hon så här fint citerat hur hon hade alla med byxor i huset emot sig i sitt beslut. Och sådana saker är insprängda varstans i katalogen, i årsanteckningar, i brev. Att hennes beslut, hennes gärningar, de ifrågasätts ju hela tiden av männen runt omkring henne. Så hennes arbete är så noggrant gjort och hennes, vad ska vi säga, arbetsbeskrivningar till sitt katalogfolk är så noggrant för att de inte ska influeras av de här herrarna i efterhand. Det är ju till och med beskrivet väldigt fint, hör jag för mig. Ja, det stämmer. På något annat ställe så skriver hon, jag var tvungen att ta i med hårdhandskarna med gubbarna. Och hon skriver ju då meddelanden till eftervärlden, till min katalogpersonal finns det ett meddelande där.
skriver, ja, ni ska fullfölja min vilja och göra som den och den säger. Vid det laget tror jag hon hade tröttnat lite på Nils Litberg. Ja. För att hon skriver att ni ska göra som Bernard Glaumann säger och ni ska göra som Johnny Rosvall säger. Och om ni följer denna min vilja så är några obehagliga följder för er uteslutna. Ett lite förtäckt hot. Ja, jag tror det, när man läser det först så ser det ut som, jag tror det var snarare var omsorg om dem, att gör bara som det var tänkt från början så behöver inte ni råka ut för några tråkigheter. Så. Mm. Hon såg ju också till att grunda en förening som skulle se till att katalogen faktiskt färdigställde. För att med tiden så insåg hon att arbetet var så pass omfattande att hon själv inte skulle se det avslutas. Ja, du får rätta mig om jag säger lite fel här nu, Samuel, men det är väl museiföreningen i så fall. Och museiföreningen så var det ju både att sammanställa och få igång museet, men där var direktivet att det första och viktigaste uppdraget för museet och museiföreningen, det var att färdigställa katalogen. Allt annat gick på sparlåga tills den var klar. Och den blev ju klar 1955. Så man kan ju se det. Vi har ju guideschema och liknande kvar från de första museiåren. Då märker man att det är väldigt sparsmakat. Det är ju någon guidad tur om dagen. Och det är kanske inte ens varje dag, helt enkelt. Så man sitter mest inne på museet och febrilt håller på att försöka katalogisera färdigt. Ja, det stämmer. Det var prioritet ett att slutföra katalogarbetet. Och därför den här Hallwylska museiföreningen grundades i första rummet. Och det märker man ju också att det är ju, Vilhelmina skriver det tydligt i direktiven för museiföreningen, men det är också någonting hon pratar om hela tiden när hon är vid liv. Jag tror ett av mina favoritcitat som någon i katalogfolk har nämnt, de hörde henne, de nämnde att jag vid något tillfälle hörde om grevinnan skratta så högt och glatt som de aldrig hört förut. Och så har hon beskrivit att hon hade ett häxtlikt skratt, vilket jag tycker lite roligt. Så man hörde henne helt enkelt. Och när han hörde sig för vad det gällde, ja, då var det att grevinnan hade suttit med sin sällskapsdam och pratat om hur, ja, hon hade varit orolig över att katalogen skulle hinna bli klar. Och så hade hon sagt, jag blir katalogen klar medan jag lever, då ska jag dansa kan-kan på matsalsbordet. Vilket tydligen roade henne att föreställa sig att göra det. Hon visste ju att hon inte skulle behöva göra det. Om ni vill föreställa er det, så får ni tänka på att hon var i 80-årsåldern när hon sa det. Mm. Och när de närmar sig slutet av katalogiseringsarbetet så kommer ju ännu ett kapitel in, katalogiserandet av det egna arbetsmaterialet. Ja, mycket riktigt så finns ju alltså alla de verktyg och attiraljer och så som användes under katalogarbetet också bevarat och katalogiserat. Pennor, olika verktyg för bokbinderi, vi hittade en rolig trasig kaffekopp i just den här avdelningen, så vad är detta? Då står det att den användes av katalogpersonalen under arbetet med katalogen för förvaring av småsaker. Det mest banala, alltså, det har de också sparat. Kanske nästan med glimten i ögat anar man då på slutet av katalogpersonalen själva. Ett verkligt grundligt arbete. Och det tog ju närmare 50 år. Ja, det blev väl nästan exakt 50 år, gissar. Ja, om man räknar med den första fasen som började 1898 så var det ju färdigt 1955, så vi är uppe i 57 år. Mm. Delvis var det ju att det drog ut så mycket på tiden, det berodde på det här att de var tvungna att börja om 1909, för det var ju lite av en kris när det var dags att maskinskriva de första handskrivna kladdarna. Jag tog fram en sida, skriver grevinnan, och fann att den inte var riktigt beskriven, den hjälm som det handlade om det. Jag tog fram en till och det var likadant. Och då sa jag till Lundgren, som var hennes mest betrodda assistent, vi är tvungna att göra om detta. Och Lundgren sa, nej, det går inte. Men jo, det ska gå. Men hon tillägger också, vad jag kände den dagen när jag insåg att vi var tvungna att börja på nytt, det kan jag inte beskriva. Gör om, gör rätt, helt enkelt. Och det här måste ju vara en pers för vilken yrkesman som helst, att behöva riva upp så många års arbete. Mm. Men alltså Mara, du berättade för mig häromdagen om hur meditativt arbetet med katalogen kunde vara. Vill du berätta lite om det? Ja, nej men man kan väl se det som meditativt. I alla fall tycker jag det, för egen del. Just för att du visste vad du skulle göra. Du hade ett stort arbete framför dig, men du fortsatte på samma sätt hela tiden. Så du beskriver varje föremål i
vikt och längd och hur det ser ut. Men sen är det också så fint, för många i katalogfolket beskriver hur de börjar och de har inga sakkunskaper, så var de rädda för att de skulle göra fel, var nervösa, och då kom Vilhelmina och tittade dem över axeln och nämnde att ja, men det gör ingenting, vi ska ändå revidera allting sen, så då kan du rätta till det. Så då var det liksom bara att i lugn och ro beskriva, och så kunde man fixa till det i slutändan. Så det blir ju inte så nervigt. Små upprepningar, men kanske inte hela omtag om och om igen. Precis. Lär sig av sina misstag. Det känns som att ni har ju tagit med jättemycket material hit. Ja. Som ni inte har sneglat så mycket på. Men jag får vi? Ni får komma med små önskemål här. Mm. Om det är någonting som ni tycker fattas. Ja, man kan väl nämna lite om hur själva katalogen ser ut, tycker jag. Den är ju, som vi kanske har sagt, i 78 band. Och det är halvfranska band med skinnryggar. Och den trycktes då på ett papper som var handgjort speciellt för detta vid Riksbankens pappersbruk i Tumba. Det var i 1924 som grevinnan beställde 1 miljon ark därifrån med option på ytterligare 600 000 ark. Så det är ett väldigt fint papper och det är väldigt fint inbundet. Ett par eller ett fåtal exemplar gjordes också i band helt med skinn med halvyska vapenskölden stiliserad på framsidan och sådär. En detalj jag tycker är roligt är också hur man tillverkade katalogen. Detaljerna finns ju med där också. Till exempel val av papper. Det var någonting som inte kom till alldeles lätt och snabbt. Det var många olika beslut och omgångar. För första så ville Vilhelmina att pappret skulle komma från Hälsingland eftersom det är ju där bruket fanns som skapade rikedomen för familjen. Och då fanns alltså Grycksbo pappersbruk. Så Vilhelmina åkte dit och bad dem trycka upp prov på papper till katalogen. Och så kom den rätt så rående anekdot till varför det inte kom till. Varför det inte var tillräckligt bra. Och då är det ju så att pappret tillverkas av linne. Och linnet som odlas i Hälsingland går inte bara att använda till papper direkt när det är nytt. Det måste vara slitet linnetyg. Och enda platsen som det fanns tillräckligt med linnetyg för katalogen, det var ju Ungkarshotellet i Grycksbo. Så där slet man och rev sönder lakanet, tvättade i flera omgångar för att verkligen ge det den rätta kvalitet. Och sen revs det sönder och mals ner och kokas till pappersmassa och trycks upp. Och då kommer Vilhelmina på besök för att inspektera pappret. Och så tycker hon att det är lite för gulaktig ton. Det var inte riktigt som hon hade tänkt sig. Men dödsstöten för pappersbruket där uppe, det är ju när grevinnan får höra var linnet kommer ifrån. Och då passar det sig inte. Hon blev tydligen väldigt upprörd över det här och ansåg att det här pappret uteslutet inte kunde användas. Så det skickades tillbaka till bruket. Så det har man beskrivit där uppe också, helt enkelt. En del av deras historia. Mm, noga med varje detalj. Mm. Så beslutet när man hittade rätta pappret från Tumba, det har också beskrivits av en ättling till en som jobbade på pappersbruket där. Ja, då åkte ju grevinnan dit också med bil och chaufför för att kontrollera att pappret hade rätt färgnyans den här gången. Hon var inte riktigt nöjd första gången kanske hon var där och tittade, men vid ett senare tillfälle så blev hon mer nöjd. Och det var ju också sen från bruket i Tumba som pappret levererades. Och det man också kan nämna som jag hade tänkt göra kanske, det är ju dessa beskrivningar. Hur detaljerade de är, för det är nästan svårt att föreställa sig. Vi har ju till exempel automobilen som är beskriven i text på, jag tror, 15 sidor. Och sådana saker som just de här lite enklare vardagliga föremålen, när de är så beskrivna i detalj, det är det som nästan är det mest underhållande. Exempelvis så har jag utdrag här från beskrivningarna av skrivmaskinen, en Remington från 1913. Den har en omfattande beskrivning. Alla delarna av skrivmaskinen är beskrivna separat. Så att här till exempel pappershållaren, vagnen och stegflyttningsanordningen, kolon. Vagnen utgörs av en ramliknande ställning löpande mellan två gejder.
I ställningens mitt en i dess längdriktning liggande vals av svartgrått gummi fäst på en rund axel, i vars båda ändar en trissa av svart massa med tvärräfflad ytterkant. Dessutom vid högra ändan innanför trissan ett kugghjul eller en spärrtrissa, varmed avståndet mellan raderna regleras medelst en hake som griper in i kuggarna. Från haken utgår en på kant stående smal skena sammankopplad genom en vinkelväxel med en lång stång. Och så vidare, och så vidare. Här är 5-6 rader av en beskrivning på 4 sidor av skrivmaskinen. Ett enkelt föremål, men dock väldigt komplicerat. Mycket, man lär sig. Ja. Man kan börja fundera på hur det skulle te sig om man skulle katalogisera sitt eget hem idag. Ja, ja, men sånt tycker jag är lite spännande att om man tänker på Vilhelminas arbete med katalogen så är det ju att hon vill dokumentera hela sin samtid. Men hon gör det för en framtid där hon inte känner till vilken kunskap vi kommer ha. Så det hon har valt att bevara, vilket mer eller mindre är allt, är ju inte utifrån vad det hade för värde för henne eller hennes tid. Så därför finns ju även toalettpapper från 1920-tal kvar. Och då får man ju tänka, för man kanske kan tänka naturligt bara, ja, men vad tycker jag är viktigt, vad tycker jag ska bevaras som jag äger. Men om du sen försöker tänka, vad tror du att framtiden kommer tycka är viktigt av det som finns i ditt hus? Och tänk då inte 50 år fram, utan 100 år eller 500 år framåt i tiden. Ja, då kanske inte är den senaste iPhonen du har. Ja, då kanske det är brödrosten eller något helt annat. Eller tvättmaskinen som lär vara en radikal. Ja, precis. Och det är just sådana saker att vi får tänka på att det som har blivit så spännande i Vilhelminas tid för oss idag, det kommer ju av vilken förändring det har inneburit och hur det har format vår samtid. Inte så mycket kanske vad det hade för betydelse i hennes tid. Vi har ju det där citatet av henne också någonstans ifrån att det viktiga är ju att spara sådana saker som borstar och kvastar och dylikt, eftersom i framtiden kommer allting att drivas med elektricitet. Så hon insåg ju då att den typen av kanske utdöende föremål var viktiga att prioritera i det här. Nu har vi ju visserligen borstar och kvastar fortfarande, men ändå. Det är just det här med om saker kommer finnas kvar eller inte, om de ersätts. Det finns ju också ett intresse i det för Vilhelmina. Det är ju därför hon också ser till att bevara saker när uppdateringar kommer. Till exempel att stallet och alla vagnar och kälkar är kvar fastän man skaffar bil. Så att man också tänker på det. Vad är det som förändras i ens tid? Att man inte bara sparar det som är senast. I skåpet fast kylskåpet kom, torrdasset fast vattenklosetten kom och så vidare och så vidare. Mm. Jag tänker igen på Eva Bergman och den här dokumentären och det är en annan sak som hon sa där på sin åldersröst. Och det var att hon tyckte att det kändes som att det ständigt kom nytt material. Och lite grann så kan jag känna, jag vet inte om ni känner så också, men att arbetet med katalogen visserligen är avslutat på så vis att katalogverket står där inbundet och snyggt. Men att det ändå på något sätt bara fortsätter. För det kommer ju hela tiden nya perspektiv och det kommer nya fakta också som gör att man måste göra omtag och omarbetningar på det här materialet. Ja, det stämmer ju, för att under senare år så har vi ju gått igenom vissa samlingar på nytt, va? Målerisamlingen till exempel, för forskningen går ju framåt och man kan nu göra andra attribueringar kanske och dateringar och sånt där. Så där har man under senare år gått igenom målerisamlingen och silversamlingen och europeisk porslin och sådär. Och ett projekt som är i vardande gäller de kinesiska bronserna. Och så, där. Så det är ju ett löpande nutida arbete att uppdatera den konstvetenskapliga informationen kring många föremål. Och så. Också nya pedagogiska bearbetningar som det vi håller på med, eller ska börja arbeta med nu, är ju en bok om de tekniska landvinningarna som kan synas i huset och så. Och jag tycker att det är lite fint att i det här så har museiföreningen en fortsatt roll. Och det är ju inte så att den upplöstes när katalogen stod färdig, utan det här är ju en förening som fortfarande stöttar oss idag med bidrag till nya publikationer, vårt digitala arbete och spridandet av kunskapen kring de här föremålen.
Det finns såklart långt mycket mer att säga om det här och vi lovar att återkomma med nya avsnitt. Till exempel så har vi ett i planeringsfasen om just katalogfolket och vilka det var som slet med det här arbetet. Tack för att ni har lyssnat på oss så här långt och tack Samuel, tack Asmara för att ni ville komma hit och dela med er av er tid och ert kunnande. Ja, tack för att vi fick vara med. Det var kul, tackar.